Men han är ute, han kom in. Ja. Nej, det är där ska du då. Det här är Night Ride. Det här är grabben. Han heter helt enkelt bara grabben. Vad kör för något? Lyssna. Lawn fight. Akta. Alltså. Jävlar. Ej, ta det lugnt. Aj, vänta, jag har din fot på min hjärna. Vänta, Axel, du knäcker av bordet. Okej, Axel, du får slå mig i nacken då. Ja. Var du slutat? Jävlar. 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 Jävlar.